Det var strax före klockan fyra på eftermiddagen som polisen larmades till en industrilokal på Hisingen i Göteborg där en fullt utvecklad brand rasade. Räddningstjänsten jobbar nu på plats med att gå igenom den stora lokalen och leta upp eventuella gasflaskor. Ett arbete som kommer att pågå under lång tid. Hans Lippens, som är polisens presstalesperson i Region Väst säger till Expressen att det är en verkstad som brinner. En person har förts till sjukhus och har fått lindriga rökskador men personen har själv tagit sig ut ur lokalen när branden startade. Strax före klockan fem under torsdags eftermiddagen var branden helt släckt.